Helande kan vara lite kontroversiellt ämne. Jag tänkte ta upp 7 punkter i det här föredraget om det. Men jag minns i slutet av maj, början av juni någonting, så stod jag och berättade för några vänner, några kristna vänner, vad jag skulle göra på sommaren. Och jag sa, jo, först ska jag åka 3 veckor med pannkakskyrkan och besöka festivaler och tillräckligt och dela ut gratis pannkakor och sprida evangeliet till ungdomar. Jaha, okej, okay. Intressant. Jajamän. Därefter ska jag på läger tillsammans med min församling, musik och en annan församling. Jaha, trevligt. Och sen så här, då ska jag åka till Malmö och så ska vad menar du? 2 amerikanska gubbar kommer och håller en helande skola. Och då tittade en av mina vänner på mig och sa, åh nej! Och jag kan förstå den reaktionen. Det finns mycket osund karismatik, missbrukad karismatik, som gör att man kopplar ihop helande med masshysteri, manipulation, drifter, lögner och girighet. Och det ska vi ta avstånd från. Det är absolut inte sunt eller bra på något sätt. Men det innebär inte att vi ska ta avstånd från helande. Min första punkt av de 7 som jag tänkte upp är att vi ska sträva efter genuina helanden. Vi ska inte kasta ut barnet med badvattnet, som man brukar säga. Det finns osund missbrukad karismatik. Redan på Bibelns tid så fanns församlingen i Korint som var väldigt sugna på andens gåvor, men de hade tappat kärleken gentemot varandra och gentemot de fattiga. Men Paulus lösning på deras problem var inte att säga åt dem att ta avstånd från karismatiken. Han sa åt dem att sträva efter andens gåvor mer, att de skulle göra det i kombination med kärlek. På den här helande skolan som de 2 amerikanska gubbarna var på, så var det en kvinna som hette Kerstin Svensson som bor utanför Umeå som också besökte den, och jag fick kontakt med henne via Joel som sitter här och filmar. Några dagar efteråt, hon berättade att hon hade blivit genuint mirakulöst helad på den här konferensen. På grund av att hon jobbade som personlig assistent så insjukade hon i allvarlig astma för 8 år sedan med tillhörande matallergier. Och det var riktigt allvarligt, hon tålde inte nötter, fisk, frukt, bär, ägg, curry med mera. Och det här innebar förstås inte bara en väldigt sträng diet, utan väldigt lidande, för när hon kom i kontakt till exempel, hon gick in i ett rum och fanns en påse nötter, då fick hon problem i halsen som var tvungen att gå ut. Så en plåga för henne. På konferensen så bad vi bland annat för människor med astma. Hon sa att därefter när det serverades en gryta som innehöll curry i matsalen så reagerade hon inte på lukten som hon brukade göra. Så hon tänkte, tänk om jag faktiskt är helad. Då åt hon den där grytan och ingenting hände. Nästa dag åt hon frukt. Det var ingen allergisk reaktion där heller. Då åt hon fisk och hon sa till mig att fisk var väldigt allvarligt. Om hon fick in bara en fiskbit i munnen så var hon tvungen att direkt spotta ut och ta allergimedicin. Men det var ingen reaktion då heller. Och då sa hon till sin man Håkan, nu ska jag gå till Coop. Då ska jag köpa nötter. Och han sa, nej, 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 ta det lugnt. Och hon gick och köpte en påse nötter. Normalt sett hade hon dött efter ett par nätter. Men hon sa liksom, jag pratade med honom någon vecka efter det här. Hon sa, jag vaknar upp varje morgon och tänker, vad kan jag äta nu? Och jag äter jordnötter, jag trycker i mig dem och äter frukt och ägg. Och jag har blivit berörd av Gud eller så. Vi behöver fler genuina helanden,
inte färre. Det är så många som lider ute i världen. Och även om det finns rött ägg i kyrkan så är inte Jesus mindre fantastisk för det. Det är så vackert att se honom bota människor. Min andra punkt är att helande är en Guds gärning. Det är något som Gud gör. Det kan tyckas simpelt och det gör också. Men det är ändå väldigt viktigt att slå fast av flera anledningar. Ibland så finns det en tendens, har jag sett, inom kyrkan. Att man ser helande och de andra mirakulösa andegåvorna som spektakulära och extraordinära. Predikan och sjunga sånger och fika, det är det normala i gudstjänstlivet. Alltså, sen finns det här lite spektakulära. Vilket gör att man liksom, även om man tror att det kanske är teoretiskt, så är det liksom något att vara ganska försiktig och avvaktande gentemot. Men Bibeln kallar aldrig under för spektakulära. Bibeln kallar under för Guds gärningar. Till exempel i Psaltaren 77, det finns många fler fall. Kyrkan bygger inte bara på vad människor gör, utan på vad Gud gör. Under är fortfarande under, de bygger förundran hos människor. Men det ska vara något normalt i kyrkolivet. En annan aspekt av att hela det här en Guds gärning är att eftersom ingenting är omöjligt för Gud enligt Lukas kapitel 1, vers 37. Och det är värt att lyssna på, för det yttrades av en ängel när han försökte övertyga Maria om att hon kunde bli med barn fast hon var jungfruksam. Ingenting är omöjligt för Gud på riktigt. Eftersom det är så finns det inget helande som är omöjligt för Gud. Och vi tenderar också att göra listor. De här helandena har jag tro för, de här helandena har jag inte tro för. Och där har jag alltid sådär tro för. Sådär. Och naturligtvis bygger det på en ärlighet. Och jag säger inte att vi ska ljuga för oss själva. Och inte tala oss att vi har tro för något som vi inte har tro för. Men när vi gör sådana uppdelningar och helande så är det ologiskt. Därför att ingenting är omöjligt för Gud. Och helande är en Guds hjälp. Något som han gör. Och det går att ta sig ifrån det enkelt. Människor i väckelserna i Afrika och Asien och Latinamerika saknar ofta detta tänk. De tror på Gud och Gud kan göra allt. För vad vi har tro för ska inte avgöra saker hur svårt det är för människor att bota en sjukdom, utan av hur lätt det är för Gud att bota en sjukdom. Den tredje aspekten av att hela den här gärningen är att han ska ha all ära för helande. Det står i Apostlagärningarna 3 när Gud botade en förlamad man. Det samlades massa folk som undrade hur den här förlamade mannen plötsligt kunde hoppa omkring som lille skutt. Och då började Petrus predika för folkmassan. Så sa han: Israeliter, varför är ni förvånade över det? Gud kan göra allt. Han är allsmäktig. Och varför tittar ni på oss som om det var av egen kraft eller fromhet som vi gjorde det? Sen börjar han förklara att vi tror på Jesu Kristi namn som har gett den här mannen full hälsa, som ni alla ser. Det är han som ska ha all ära och pris för helheten. Och det kommer ni märka när ni ber för sjuka på gator och torg och i mataffärerna. Att människor som blir helade som inte är kristna har ofta en tendens att liksom tänka sig att det här är någon kraft som ni som har bett har. Det finns en liksom vanlig som föreställning, så därför är det väldigt viktigt att poängtera att det här är helt och hållet Guds verk, Guds kraft. Punkt nummer 3. Helande bygger på barmhärtighet. Jesus förbarmade sig över dem han botade. Om och om igen står det att Jesus
förbarmar sig över människorna. Till exempel ser vi i Matteus kapitel 20 att två blinda män ropar efter honom: Herre Davids son, förbarma dig över oss. Och det står att Jesus förbarmade sig över dem, gav dem sin syn. Så Gud förbarmar sig över de sjuka, han har medlidande med de sjuka. Gud vet vad sjuka, skadade och döende människor går igenom, och han lider med dem. Så helande underbart är ett uttryck för hans barmhärtighet, att han ser våra plågor. Den 10 april så träffade jag en kvinna som heter Pia som bor i Gävle. Och hon berättade för mig att för 17 år sedan så gick två diskar i ryggen sönder. Efter en olycka kan man säga. Och hon led förstås oerhört mycket av det här. Eftersom sedan den dagen så hade hon konstant smärta i ryggen. Hon hade opererats flera gånger, men smärtan gick inte att råda bot på. Och den var så allvarlig att hon hade inte kunnat sova en enda hel natt på 17 år. För varje gång hon vände sig i sängen så gjorde det så ont att hon vaknade. De hade opererat in ett halvt kilo titan. Hon hade blivit stelopererad 2 decimeter i ryggen och svårigheter att röra den förstås. Och det var en förfärlig plåga för henne. Dagen innan jag träffade henne, den 9 april, så var det några kristna vänner i Gävle frikyrka som bad för henne. Och de bad ett bra tag. Och så sa hon, plötsligt så kändes det som någonting rämnade i ryggen. Och smärtan försvann. Helt och hållet. Och innan hon ens anfattade vad som hade hänt, innan hon hade reagerat, så är det en tjej som sitter där och ber, som heter Mikaela Ådal, som ber: tack Jesus för att det redan är gjort. Och då tittar en annan som ber, som heter Thomas, upp och säger: Pia, jag tror du är helad. Och hon bröt upp och grät och sa: smärtan är borta. Så när jag träffade henne dagen efter hon kom till vår församling tillsammans med Mikaela och Mikaelas pappa Simon Ådal, som hade mött i vår församling, då kunde hon böja ryggen på ett sätt som inte går för en person som blivit stelopererad, som hon hade blivit. Hon strålade av glädje. Det var underbart att se. Helt alldeles underbart. Jag träffade Thomas några veckor senare när jag var på den här Bangkok-touren jag nämnde i början. Han var också med där. Han berättade samma sak, liksom, bekräftade det. Och så lade till en intressant detalj att när Mikaela bad tack Jesus för att det redan är gjort, så kände han en värme gå över sin egen rygg. Och det var därför som han sa: Pia, jag tror det är hela. Så Gud är medlidande med en sjuk. Om vi vill se helande, då måste vi börja med att vara medlidande för en sjuk. Ja. Det är lite konstig fråga, men vad menar du med medlidande? Det är en väldigt bra fråga. När det står att Jesus förvarmar sig av människor, så används på grekiska ett ord som bokstavligen betyder att inelveras. Och det kan förstås ha en annorlunda betydelse på den tiden, men det handlar om att hela kroppen vänds ut och in, som man det är ett väldigt känslostarkt ord. Så att ha medlidande med människor handlar inte bara om att tycka synd om dem, utan att faktiskt lida med dem, att känna med dem och ha nöd för dem så pass. Det gör ont i själv. Det är inte alls skönt, inte alls mysigt, det är jättejobbigt. Men vi är ett betjänande folk som lever för att
kärlek gör ont. Man kan inte älska varandra utan att lida av andras lidande. Men då kommer Gud gripa in så mycket mer. För som sagt, när vi ser Gud gripa in och bota människor, då ser vi honom göra, som Petrus sa i Apostlagärningarna 4, en välgärning. Han gör något gott. Det är så vackert att se, tycker jag. Petrus sa också i Apostlagärningarna 10, han sammanfattade Jesu verksamhet, att Gud smorde honom med den helige Andes kraft till att gå runt och göra gott och bota dem som är i Guds vård. För Gud var med honom. Det handlar om att göra gott. Det handlar om att bota dem som är i Guds vård. Och då kommer vi in på nästa punkt. När vi pratar om helande så är det viktigt att inse att hela människan ska vara hel. I första Thessalonikerbrevet kapitel 5 så står det Paulus önskar att vi ska bevaras hela till kropp, själ och ande. Vi talar inte bara om fysiska sjukdomar och skador utan även psykiska, när man har inre sår, och även andliga plågor. Och då brukar man tala om att när människor plågor av onda andar, så behöver de andligt helande befrias från det. De här tre aspekterna går in i varandra. Så att vi vet att psykiska sjukdomar kan påverka kroppen och också vice versa. Och i Lukas 13 står det om en kvinna som var krokryggig på grund av en sjukdomsande. Det Jesus gjorde det var att han sa: kvinna, du är fri från din sjukdom. Och då kunde hon rädda på ryggen, och uppenbarligen hade den här onda anden lämnat. För att återknyta till missbrukad karismatik som jag nämnde i början, så finns det många hemska exempel på kristna som har talat om befrielse från onda andar på ett väldigt osunt sätt. Det finns många som har varit med i sekter som har utsatts för förfärligt missbruk, för att man har hållit på att driva ut onda andar från dem 14 gånger per dag. Och det är ju inte bara dumt att försöka driva ut onda andar som inte är där, utan det är mycket skadligt för dem också. Men återigen, när det finns onda andar där ute som faktiskt frågar människor, så är det att kyrkan tar sitt kall på allvar att förmedla frid och frihet till de som plågas av onda andemakter. Jag tänkte vi gör ett kort bibelstudium i Lukas kapitel 8. Det står om en man som har väldigt mycket förtryckt av onda andar. Lukas 8 från vers 27. När Jesus steg i land så kom en man från staden emot honom. Han var besatt av onda andar och hade inte på länge haft kläder på sig. Och han bodde inte i något hus utan höll till på en gravarna. Vi kan alltså se att de här onda andarna gör att han har ett väldigt pervers och orent beteende. Springer omkring näck och bor på en gravar. Då han fick se Jesus ropade han och föll ner inför honom och skrek: vad har jag med dig att göra, Jesus, den högste Gudens son? Jag ber dig, plåga mig inte. Jesus hade just befallt den orena anden att föra ut ur mannen. Så vi ser alltså att Jesus tar auktoritet över den onda anden, eftersom han är mycket mäktigare, och han befaller anden fara ut till man. Men det här måste inte nödvändigtvis betyda att man skriker och står på saker och välter om kvällstolar.
Vi har en vän som har erfarenhet av att befria människor från andra där som aldrig höjer rösten i princip. Han säger liksom lugnande, far ut i tysthet. Det handlar om att förmedla frihet. Det handlar om att förmedla frihet. Då vill man naturligtvis inte att människor som har plågats av det som de inte ska utsättas för någon annan börda och utsättas för ännu mer skrik och kaos. Det vi ser också här är att mannen talar inte av sig själv. När Jesus befaller den onda anden att föra ut honom så säger då den onda anden i mannen, plåga mig inte. Så mannen har tappat delar av kontrollen över sig själv. Och då bekänner Jesus honom genom att föra ut sig själv. Annorlunda den andra makt. Länge hade anden hållit mannen i sitt grepp. Man hade bundit honom med kedjor och fotbojor och bevakat honom. Men han hade slitit sönder bojorna och drivits ut i ödemarken av honom och anden. Vi ser alltså att man fick övermänsklig styrka. Jesus frågade honom, vad är ditt namn? Han svarade, legion, eftersom många onda andar hade farit in i honom. Legion var en romersk militantenhet som innebar 6000 man ungefär. En annan person som jag känner som också har mycket erfarenhet av att befria människor från onda andar, han sa det att han brukar fråga de onda andarna vad de heter. Dels för att ta reda på hur många de är och för att det då blir enklare eller liksom man kan lätt lokalisera vad det är för problem som människan lider av. Och jag frågade honom vad de brukar svara, eller vad de brukar svara. Och han sa, ibland är det på något språk han inte förstår, men ibland är det tillstånd. Någon kan säga, jag heter fruktan, eller jag heter ångest. Och då säger man, i Jesu namn befaller jag dig fruktansvärt att lämna honom. Eller kvinnan förstås. Så att det kan man tänka på att fråga vad de heter. Och sen var man beredd att stå att djävulen är lögnens fader. Att de ofta vill snälla sig, ljuga, gömma sig. Men som vi såg här i början så plågas de onda andarna av att vara i Jesu närvaro. För Jesus är så god och så ljus att de står inte ut och vara där närheten. Så att när man nämner Jesu namn över personer som är plågade så kommer de onda andarna till slut att lämna personen. Och så avslutningsvis, de onda andarna ville inte fara ner i avgrunden utan de ville fara in i en svinjord. Och Jesus gick med på det och de onda andarna får in i svinen och hela svinen störtar ut för branten ner i sjön och drunknade. Jag minns att jag läste en intervju med en jättefin EFS-dam som sa så här, ja, jag försöker ju läsa Bibeln men det finns så mycket konstigt där. Det är demoner som har in i grisar, jag vet inte vad. Och naturligtvis kan man diskutera de teologiska aspekterna av detta. Att de onda andarna är orena och att svin då var en väldigt stark symbol i den judiska kulturen för orenhet. Men sen tror jag att om man faktiskt var där, var en av lärjungarna, att man inser hur mäktig Jesus är över de onda andarna. När Jesus först säger, far in till grisarna. Grisarna sen störtar ner allt samtidigt. Det är en realitet. Det finns en andlig verklighet. Och om man engagerar sig i en helande tjänst eller bara allmänt som kristen vill att människor ska må bra om man vill lindra lidande, då ska man vara beredd för på att möta om det andra.
så mycket starkare. Friden och friheten segrar. Frid och frihet och förlåtelse också. Väldigt viktigt när vi talar om inre helande. Alltså helande för själ. Det är väldigt många som kanske mår friska fysiskt och inte lider av någon särskild några krämmer och så, men som har väldiga bördor och så inombords. Det är väldigt viktigt med själavård, att vi bär varandra i bön, hjälper varandra, betjänar varandra, talar med varandra. Frihet från det som tynger oss, en frid och inte minst förlåtelse, både när det är att förlåta de som har gjort oss ont och att ta emot Guds förlåtelse genom Jesu Kristi blod som renar sina synder. Så kan vi få ett inre helande som i sin tur kan påverka de andra aspekterna av oss eftersom vi är kropp, själ och ande. Punkt 5 handlar om att alla inte blir helade, och jag blev inte riktigt nöjd med det som jag sa på själva föredraget, så det är därför jag gör en liten kupp och ändrar mitt meddelande. Det är viktigt att förstå att det finns mer än en orsak till att någon inte blir helad. Det kan vara jättejobbigt när man ber för en sjuk person som lider så mycket. Man ropar ut till Gud, bota honom eller henne, och så händer ingenting. Francis McNutt skriver om flera olika orsaker som kan göra att helandet uteblir, baserat på Bibeln naturligtvis. Brist på tro. Tro kommer upp flera gånger i Bibeln som en viktig ingrediens när man ska be för sjuk. Lidandet är frälsningsbringande. Det kan finnas en poäng med lidandet. En falsk uppskattning av lidandet kan också vara en orsak. En obekänd synd. Jakob skriver i Jakobsbrevet 5 om att bekänna sina synder i samband med att be för sjuka. Man har inte bett tillräckligt specificerat, eller så har man ställt en fel diagnos, som John Wimber kallar det. Det vill säga, man ber för inre helande när det egentligen behövs befria sig från demoner, eller man ber på fel sätt. Det är väldigt viktigt, dels att man lyssnar på människan i frågan, och dels att man lyssnar på den helige ande för att inse hur man ska be för personen i frågan. Det kan finnas en vägran att se medicin som Guds hjälpmedel, en vägran att använda naturliga medel som bevarar hälsan, till exempel äta morötter istället för hamburgare. Och om man har ett sånt osunt förhållningssätt till hälsa, så kommer man inte lära sig något konstruktivt av att bli helad. Utan då kanske Gud håller sin helande kraft borta ett litet tag för att man ska lära sig ta hand om sig själv. Tiden för helandet är ännu inte inne. Kan vara i någon fall. Gud vill använda en annan person för att förmedla helandet. Jag hörde en gång om en kvinna som gick till samma pastor om och om igen för att få bön för hennes sjukdom. Jag minns inte vad sjukdomen var. Och ingenting hände. När det gått honom massvis med honom. Till slut har pastorn, men har du prövat att be själv? Nej, det är du som är den stora mirakelmannen. Gud är ju helat så många när du är bön. Men gå och be själv att du ska bli helad, sa pastorn. Vilket hon gjorde, och sjukdomen försvann. Där fanns det en läxa för henne att det beror inte på människor utan på Gud. Ibland vill Gud betona det, men att inte bota en för en person som man kanske anser lägre stående av en eller annan när man ber för den. Så att man inser att man inte ska döma efter person. Och så avslutningsvis kan miljön hindra helandet.
Och då snackar vi inte om träd och växter, utan jag tänker till exempel på att Jesus visade ut många människor när han skulle uppväcka Jairus dotter från de döda. Antagligen för att de hade för lite eller ingen tro. Och det kan vara väldigt viktigt, alltså människors tro, människors förhållningssätt till Gud kan påverka stämningen på en plats, miljön. Då är det viktigt att ta ett tur. Det här är förstås ingen uttömmande lista. Ibland har vi absolut ingen aning om varför folk inte blir heliga. Men det som är väldigt viktigt att betona är att alla som blir frälsta kommer bli heliga i himlen. Uppenbarligen boken 22, vers 2, det står om att i himlen står livets träd vars frukt ger liv och vars blad ger läkedom. Så för att se människor garanterat fullkomligt heliga, det är det viktigaste att förmedla evangeliet för dem. Och det för oss in på punkt nummer 6. Nu återgår vi till föredraget i kyrkan. Helande skapar tro. Det står i Markus kapitel 16, vers 20, när Jesus hade sänt ut lärjungarna, så gick de ut förstås, predikade evangeliet, och Herren bekräftade sitt ord med de tecken som åtföljde det. Det vill säga, genom att göra mirakler så bekräftade Gud sitt eget ord som apostlarna och de andra lärjungarna predikade. Ungefär samma sak står i Apostlagärningarna kapitel 14, vers 3. Att Gud bekräftar sitt nåderika ord genom de under och tecken som skedde genom Paulus och Barnabas händer. Och i Hebreerbrevet 2, vers 4 säger att Gud gav sitt vittnesbörd till evangeliet genom att göra under och tecken och mirakler och dela ut sin helande skåvor efter sin vilja. Det här brukar man kalla för kraftevangelisation, när man sprider evangeliet i den heliga andes kraft genom att låta Gud göra under. Och det finns många konkreta exempel på apostlagärningar när människor kommer till tro för att de ser en person bli helad. Vi har redan nämnt apostlagärningarna 3, när folkmassan ser den förlamade mannen och omkring. Då predikar Petrus evangeliet och det står att många kom till tro. I Apostlagärningarna kapitel 8 så står det om Filippus när han var i Samarien och hur människorna trodde på det han sa, evangeliet, för att de såg många förlamade bli helade och de såg människor befrias från de andra. I Apostlagärningarna 9, vers 32 och framåt så står det där. Petrus säger åt en lamman som heter Eneas: Jesus Kristus botar dig, stig upp och gå. Och Eneas stiger upp och han går. Och två städer kommer till tro på här på grund av detta. Jag fick kontakt med en kvinna som hette Elisabeth Kjellner för ett halvår sedan ungefär, som bor i Jönköping. Och hon berättade att för 14 år sedan så insjuknade hon i ledgångsreumatism. Det var berg och dalar när det gäller smärtan och de frågor som det orsakade henne, men hela tiden så var det ändå ständig stelhet, ständig smärta, ständiga problem som uppstod i vardagen. Hon gick med detta i 13 år tills hon i augusti 2010 besökte ett möte på Ögonsgården som den här killen sen överförde, Simon Ådahl, hade där. Och när hon satte sig i kyrkbänken i lilla kapellet så upplevde hon att smärtorna försvann. Och hon hade metallsken över händerna. Och det var väldigt allvarligt. Det tog väldigt mycket medicin.
Hon upplevde att hon blev helt och hållet hel och fri från den här sjukdomen. Så hon tog av skenorna och slutade äta medicin. Nu har det gått ett år och hon har fortfarande bra. Hennes arbetskompisar upptäckte att hon hade blivit frisk och blev förstås väldigt nyfikna. Så hon fick reda många något att tro. De såg ju att ett mirakel hade skett. Hon hade blivit helt och hållet fri från sin ledgångsreumatism. Till exempel så när hon var vid kopiatorn på jobbet så var en annan kvinna där som tittade ner i marken och sa: kan du be för mig? Ja, absolut. Jag ska be för dig. Jo, så vill du ska be för att jag och min man ska få barn. Det har vi inte kunnat få. Så Elisabeth bad för den här kvinnan. Och hon utropade: det går en kraft genom min kropp. Så, ja, men det är bra. Då sa Elisabeth: när du kommer hem så lägg dina händer på din man och be för honom. Sen ett tag efteråt så träffades de igen med den här kvinnan. Så här, det är som du sa. Jag gick hem till min man och la mina händer på honom och bad för honom. Han sa att det går en kraft genom min kropp. Och några veckor eller månader efter det så var den här kvinnan gravid. Så att helande skapar tro. Det är ett tydligt exempel, ett tydligt bevis på Guds kraft och kärlek. Och när människor ser honom själv verka och inte bara hör människor tala om honom, då är det större chans att de ger sitt liv till honom. Så Apostlagärningarna 4 står att när den första kyrkan visades för en viss förföljelse så samlades de som bad om: Herre, hjälp dina tjänare att frimodigt predika ditt ord genom att du räcker ut din hand för att bota och låta tecken under ske genom din helige tjänare Jesu namn. Så vi vill se många människor komma till tro. Så ska vi be för att människor blir botade och får se under. I kombination naturligtvis med att vi predikar evangeliet, annars vet de inte vem det är som botar. Och i kombination med att vi gör goda gärningar, hjälper de fattiga, förtryckta, skapar fred. För Paulus skrev i Romarbrevet 15 att hans evangelisationsteknik är att sprida evangeliet i ord och gärning och i kraft och tecken under. Min sista punkt är att helande är kyrkans uppgift. Vi ska göra det. Jesus predikade evangeliet och botade sjuka. Det var i stort sett det som vi läser om att han gjorde mellan dopet och korset. Och han sa åt lärjungarna att göra exakt samma sak. Gå ut, predika himmelriket är nu här och bota de sjuka. Och därefter, efter sin försonande död, sin uppståndelse, så samlar lärjungarna till sig. Och så säger han: gå ut och gör alla folk till lärjungar. Det vill säga lärjungarna ska göra fler lärjungar. Och det innebär att de nya lärjungarna ska göra det som de gamla lärjungarna har gjort. Det säger Jesus genom att slå fast att de ska lära dessa nya lärjungar att hålla de bud som han har gett dem. Och det finns ingen parentes som exkluderar botande för sjuka när han säger det. Det ser vi också i Jakobsbrevet 5 som vi redan har nämnt. Om någon är sjuk ibland så låt de äldste be för den personen, lägga händerna på den personen och smörja den personen med olja. Det var en del av den tidiga kyrkans liv och det ska vara en del av dagens kyrkans liv också. Och det gäller både innanför och utanför kyrkväggen. Det jag drömmer om att få se i Sverige, det liknande scener som
i Apostlagärningarna 5, när ryktet om att Gud är verksam bland de kristna går ut så pass mycket att människor samlas, sjuka människor samlas på gatorna för att Petrus skugga ska falla på dem. Vi uttrycker en hunger efter att få beröra